Vad sa du? Ja. Vadå ja? Ja. Varom. Vill du köra river? Vad vill jag? Ska jag köra vanligt? Vi kör. Oj, varför? Varför kör du det för? Varför kör du? Nej, tyst. Ali. Yes, sir. Åh, sen kan vi här. Welcome. Det är pizza baga, Ali. My face. Det kommer du ihåg, va? Fy fan. Det var han från Texas, vad heter han? Ja, Elias. Elias. Inte känner mig. Ja, nu är det som jag fick ingen like på mycket, men det var för två timmar sedan. Jag måste tacka ändå, alltså. Jag vill fan köra keyboard och mouse, alltså. Ja, vem gör det? Ska du börja göra det? Jag vill testa, men jag vet inte fan hur man ska... Du får bli värsta nummer. Vadå, vad kör du idag då? Kontroller. Gör du det? Ja, du ska alltid köra. Oh my god. Yeah. Och jag sitter här och gnäller för att jag kör det. Kontroll. På Xbox. Det är skitkul. Ja, du kör på Xbox. Ja, det är en annan sak. Jag kör på dator med kontroller. Jag har ju alla fördelar som en PC har, men jag kör kontroller. Plus jag kör skaff. Så jag har pedaler där bak som jag glider och hoppar med. Alltså en elitkontroll typ. Ja, exakt. Glider och hoppar? Exakt. Åh. Oh. Glider och bara dyker in, vet du. Fan vad gött det är, vet du. Så du kan sikta och skjuta och allt vad det är. Ja, exakt. Samtidigt som jag kan... Hoppa. Let's get down, let's get down to business. Let's get down, let's get down. Jag måste grabba dig, alltså. Gör en... Ska du grabba mellan benen? Nej. Grabbar på spanska betyder att man ska spela in någon. Jag ska göra det med Ali. Vi ska du och jag ska göra låtar. Let's get down. Let's get down. Let's get down to the beat. Zinkabi, baby. Abba, baby, baby. Yeah, boy. Enemy soldier incoming. Inte länge till. Yeah, boy. Let's get down to business. Fan, vad du går i elektromekanik. Peace. Nej, du får börja föra HDR den då, kanske. Ja, jag brukar faktiskt göra det. Det är skitkul. Bitch, man! Yeah, boy. Var det du, Ali? Vad sa du? Var det du som sa bitch, man? Ja, nej, det var han du dödade. Godnatt, Albin. Godnatt, gubben. Så gott. Jalla, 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 jalla. Jonas Albin, tack jättemycket för både double like där på Jonas och tack gammal. King. Tack Jonas. Vad fan har du utplattat alldeles innan? Jag käkade. Vad käkade du? Kebab med bröd. Åh, vad gott. Jag lyssnar på dig. Jag tar dig upp din mat. Vad heter det? Jag var och tränade typ vid 17:30. Sen jag har inte käkat något sen jag tränade. Sen wow, det är viktigt klart. Hon är jättehungrig efter träningen. Jaha, tack så mycket Albin. King är du. Kan jag gå ner till Albin, grabbar? Kom ihåg. Godnatt, tack. Godnatt, chillig. Tack så mycket. Alltså jag orkar inte att det är en jävel som jagar mig igen, alltså. Ja, du landar ju helt optiskt när du blir jagad. Du sköt ner dig. Jag gör pitbull dem i loppet. Ja, du går ner på säker start. Skutt, du hörs inte bra, gubben.
Du är jävligt klart. Nu, där har du den fina stämman. Jajamän. Jag kan ta dig upp till månen. Åh, ta mig till månen. Jag vill ta dig till månen. Du bara visste hur mycket jag tjänar förra året. Grabbar, vad fan blev supporter då, din snålliga? De visste. Versace, Gucci. Åh, Armani. Så jag beställde helt äckliga sådana Versace-kallingar nu, sen guzzarna gillar det. Wow, de bryr sig inte, man. De kommer ta av kallingar. Är det sant? Exakt. Ja, han är mycket kvar, eller? Vi har precis kommit in i matchen. Vi är inne i Superstore, helt ensamma. Det betyder att de ska bara dansa på den sen kallas, alltså. Jalla, vi ska dansa. Sen när jag blir lite äldre då, vi ska ha fru. Jag sprang förbi en ninja. Ärligt. Sprang förbi en ninja? Vad sa ninjan till dig? Nej, alltså, lycka till. Ja! Oj, vad är det? Fuck, vi har ingen baj här. Jo, då. Vi måste ta den bajen på... Parker. Jag kan ta dig upp till månen. Fly green för det. Hej, sir. Ja, det var inget. Kolla på där, jag ska ge dig en sak. Du kommer säga, thank you very much. Please come again. Det här är bågen, eller? Ja, exakt. Hur fan I love it. Ninja. De har poppat lugn i bredvid oss, grabbar. Köp en gift till, gör vi. Ja, man. Oh my god. De är på oss. Jag har poppat. Nej. En råta höger på. Down. En till här. Han går höger, han går höger. RTV for resupply. Får du träffa han eller? Mannen. Hoppa ni säger vi. Friendly UAV overhead. Vilka jävla töntar. Jag har aldrig lekt med på våra huvuden, ha? Lol. Med din AR och... Isn't going well! De har poppat UV på oss igen. Yes, sir. Vad håller de här grabbarna på? Det spelar ingen roll. Vad håller de på med? Jag fattar inte. Pushar han. Han är ett. Han är sämst, jag är bäst, jag är stor. Ni vet vad? Jag stannar. Jag stannar till manjana. Alltså, vad håller de här killarna på med? Ingen fucking aning om jag ska vara ärlig mot deras. Han får ta det. Han tog helikopter. Vilken jävla mes. Nej, han är över. Nej. Åk inte. Enemy UAV overhead. Ja, han är här. Alltså, det var det sämsta laget jag varit med. What the mother be here som händer? Jag kan ju plocka ett vapen. Jag kan inte se mina egna lånat vapen. Jag har hållit ut det. Fan, vad kul, Micke. Jag tror det är en bärs på Micke där, eller? Ja, kanske. Requesting recall. Om du din. Jag har en tippan. Let's go. Ska vi gå mot Bounty den här gången, ja? Ja. Ja, det kan vi göra. Här är inte din. Jag är ensam, lite cash bara. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Har han tagit bilen? Ja. Ja, den är bort. Ja. Ta hojen. Zinkawi. Han stannar där. Jag får på mig, alltså. Ja, det har du fan. Nej, han är i luften. In the air. Han landar. Put your hands up in the air. I cracked, han landar på sina grejer. Skjuter han, helikopter här. Han blir påskjuten. Jag ska
ska ta han. Han hoppar av. Ja, det gjorde han. Han bytte plats. Nej. Jo, det gjorde han visst. Det gjorde han visst. Nej, jag svär på gud. Ja, han gjorde det. I'll drive it. Ja, vad gör du? Det är spännande. Jag är en gubbe. Där vill. Tror på mig. Wow! Sud. Kan vi döda den här TTV-killen? Ja, nästan. Jag tror han fuskar. Ja, det är här igen. Nej, vad fan. Tror en fuskar alltså. Han är på mig. Nej, över dig. Ser han. Hoppa ner. Så han fuskar alltså. Var är han? Snipen fuskar alltså. Var är snipen? Han är här. Good change, my man. Han fuskar sönder alltså. Nej, han sitter. Sönder alltså. Maria Övis på. Eller? Nej, de hade inte Övis. Det var samma lag som vi klippte innan. De kom ner på sina grejer och fick det. Det vet jag. Men han kikade inte. Det var ovanligt att köra med Carl. Det var ett jävla fall. Let's get down. Kom igen, Ali. Zingawa. Men. Upp med mig. Du måste Zingawa. Let's get down. Höger, Micke. Vänta, Berbe. Han kommer mot dig. Nej. Let's get down. Business. Good luck. Yo. Gå ner, ta din load, Ali. Vänta, du har den. Kör. Alevi? Han ropar frågan på honom. Vi kan ha. Let's get down. To be. Är ni båda där bara? Ja. Vi fick bara huvud. Ta din load. Gå. Hello. Hallå. Det är jävligt sus alltså. Vad håller du på med? Det är stormar. Vad gör du? Ska jag ta oss ut eller? Eller är vi? Okay. Jag hör inte er alltså, mitt ljud är helt av. Jag vet inte vad jag är trött på. Vänta, vad det där rampen? Vad är det som är? Du gick på min låda. Eller är vi? Här har inget ljud. Hur har inget ljud? Han sa ju det när han hörde att sitta eller någonting. Han har fuckat upp ljudet. Lär mig. Nu, vi hör det. Jag vet inte varför mitt ljud bara fuck is det. Du har problem med nätet, sa jag. Nu är du tillbaka igen. Du hade problem med ditt nät. Det var nätet. Vet du vad jag gjorde? Jag råkade spilla en hel fucking cola-burk på min musmatta och på datorn. Wow. Okej. Okay. Sen jag var tvungen att gå och torka upp det bara. Så mitt ljud försvann. Let's get down. Lastbil. Ser det. Oh my days. De väntar på dig, de har sett dig. Du kommer inte upp här. Bra bara, tjena gubben. Tack för like. Läget king. Bra. De väntar 300 år på dig. Han har släppt av gubbar antagligen. Ta bilen istället, skit i den. Gör det. Du kommer aldrig kunna hinna till den bilen om du ska göra det. Bro, man kan tro du inte känner mig alltså. Du kan vara rädd för att fucka den.
Hola, han, det är jag som brukar vara sån. Jalaburuk! Vi ska hämnas. Jalala. Bingen. Let's get down, let's get down, let's get down. Boney up. Varför inte? Lika bra att passa på att springa nu. Hajfing! We're four at the moment, bro. Just exclamation, a queue, and you put your stuff in the queue. How big old for you, bro? You fine? Thank you very much for the double like, bro. Let's get down, let's get down, let's get down. Lämna ni mig och kickarna. Yes. Appa till Mamitsu. Det hade nästan råd med lådan. Det är Halik problem, inte mitt problem. Let's get down, let's get down, let's get down. Det är fucking olutat här. Någon tog helikoptern då. Lilla bitch. What the fuck, är det folk överallt alltså? Kommer du eller? Jag är på väg man, vi fan håller den fucking snipers. Damn bro, 374, what? Over a year mate. You're the king. Jag hör inte en enda ju. Jag svär, den här ölen gör det inte bra alltså. Vi måste få hit Ali. Tänk ut ett sätt Micke. På din romba. Jag hör ingenting, den här jävla event-grejen. Ja, jag hatar den. Ja, vi ses där. Jag hör folk här framme, tror jag. Jag vet inte ens vad jag hör, jag kan inte ens höra mig själv. Höll sig CPR i 45 minuter. Mike, vad händer? Jag skjuter bakifrån på Bonnierrollen. Var vi kommer ifrån? Ja. Gå till Bayern. Det är de som har poppat i vis på. Oh, då har du ett folk här. Hello, hello. Ja, de är på mig. Det är Bayern. Minst två. Heartbeats. Oh my days, jag är död. Enemy UAV overhead. Samma lag. Är det? Nej, det är, nej, de heter Ita. Han den här jag kommer att skratta. Han står och snipar hitåt i alla fall, tror jag. Var är han? Ja, det är ett helt lag här. Kom inte hit, Rega. Kom inte hit. Nej, jag landar mitt på. Det är ett helt fucking lag här. What the fuck? Kan jag få snälla vapnet, eller? Vad är det som fucking dröjer, mannen? Ja, det är folk uppe på här. Det är badhus. Jag kommer till dig. Jag har en jävel på mig här. Mover spotted.
Kommer du till mig eller ska jag komma till dig? Jag tror att det är någon låda här, primmels. Det är två stycken minst här. Kom, vi har cashkapping här, kom. Eller, var är de? Kommer, kommer. Jag springer. På mig. Crazy. Folk i badrumsdörren också. Här har vi ammo-låda. Fan 98, let's go. Särskilt här, Fenix. Jag har den. Det var inga vapen kvar där nu, eller? Jo. Jo, Nej, kom. Och en AK. Jag hade massa pengar. Du hade. Fispare. Du hade. Jag hade 9000. De resten på shoppen där borta. Vart får pingen på A-Mac? Rega ska ta den, tror jag. Rega är påskjutning. Ja. Jag ligger i kubbesätet här. Nej, bara halva. Kom igen. Okej, hejsen. I will, bro. Hej, bro. Kom här uppe. Skit i det. Var ska vi då? Du måste ta ut dem som är närmast. Vilka? De som var i hörnet? Mm-hmm. Det är ju de som är där uppe. Jaha. Vi tar det här bank, se om det hamnar på dem då. Då är det folk i badhuset. Här är också en massa grejer, Micke. Ja, men det är folk som är igen där. Micke, på mig. Ingen sniper eller? Jo, det ligger kvar lite, jag släppte den. Jag orkar inte med skit. Let's get down. Inga grenades. Boom, det blev de. 46 meter av det jävla bagus. Disabled. Han kommer hamna mitt i här. Oh, jag hoppar bakom. Jag fick tag i skravan. Han sköter till Bayern. 200%. Jag pushar han bak. Oh shit. Vad händer då? Vad händer då? De grabbarna är sämsta. Så de sköt mig från huset. Hans vänner. Han fortsätter springa där. Jag har ammo-låda på mig. Fortsätter. Behöver ni? Ner höger. Jag såg han så springa här bakom. Satt sig in på cykeln. Sniper. Jävla fan, tur av honom. Det var någon annan som hoppade. Han måste komma in. Han måste komma in. Är det folk skjuter? På han, är det där? De är rakt framför oss, framför oss. Reposition. Backa en. Första. Han är down. Jag har en annan första. Han är ute. Jag blir skjuten från sidan. Ja, airport. Det är lite, man. Fan, konstig runda. Vi står jävligt öppet. Har skattat mycket jinkan. Allt tills. Ta bank utåt. Skjuter inte airport på de här? De skiter i. De får inte. De har köpt ut. Movement! Den här Karlsson, de var sämst. Ja, jag vet. Det var därför jag droppade. Han droppade in. Ja, ser han. Här uppe. Movement! Baket och de bråkar. Vi vill bara hålla ut till nästa klippning, grabbar. Då får vi alla de här på oss. Och let's get down! Behöver ni ammo-låda? Här då kommer du. Var? På bussarna. Hoppa han ner. Hoppar ner, jag sa han, ja. Två stycken, båda hoppar ner. Any down? Stick. En till, parkering. Kolla, en här. Ja, det är han, jag vill bort. Vänta, bro.
You ain't running anywhere, Stichmeister. Let's get down. You got yeah. Jag vet, jag vet. Vi måste ta hand om dem bakom oss. Jo. Hallå. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Jag står helt öppet. De står snipar mig. Se mitt. Men gå in i Soros. Gå in i Soros. Let's get down. Let's get down. Let's do it down. Down. Dig it down. There's en kawawa. Awewe. Hallå, hallå. Vi måste ut på de här först. Jo, de slåss här borta. Make for target location. Hörnet, hörnet. Vilket storage? Nej, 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 grabbar, nej, stopp. Vänd på er. Här, vi ska ta ut de här som först. Det är två pers här som vi har engagerat och jag ska ta ut. Han kommer nu, de kommer nu här. De kommer här bort. Moving here. Enemy UAV, okay. De grabbar, nej, är på riktigt. Kom igen, boys. Kom igen, boys. Kom igen, grabbar. Kom igen. Jag kollar på dig, kolla på dig. Tack. Jag missade ju snipen totalt alltså. Kom in här. Jag behöver ingenting. Tack. Micke, täck oss. Ja. De springer i gas. Bakom dig, en springer bakom dig. Bra. Ja, då, en till här. Ja. Oh, nej, men det är en kvar på taket. Bra jobbat. Du måste upp med biten först, inte mig. Bra spelat, riktigt bra, grymt spel. Jättedöd. Någon som har extra blades eller? Han är i hörnet på huset där. Han är ett HP alltså, ett HP. Ja, det är han verkligen. Han gick bakom muren. Jaha, det. Han är här bak. Att han sniper eller? Jag vet inte. Hallå, där är du. En swiss. Ta gärna graven då. Gör det. Jag har en grav twist på mig. Skit i loading, vi behöver inte den. Akta vänster nu. Det kommer komma folk på vänster. De är bakom er! Ser det här? Nämen. Snippy. Han var riktigt skadad. Fuck. Kontakt! Fan, jag måste ta. Jag med. Kolla mitt HP. Bra granat, han. En pusha tror jag. Den är döda. Där kommer. Där kommer. Bra, första game. Oh my god, jag fattar inte alltså. Hur kunde ni, jag fattar inte hur ni kunde vara uppmärksamma på att det ska komma folk där när vi såg dem på minimappen. Grabbar. Jag såg ingen där alltså. Nej, jag kollade. Såg inte ni folk borta vid badhuset som slog? När vi höll på med detta lag. Jag kollade på dem där uppe berget alltså. Vi hade funnit om de där bitches han hade fått oss. Knit i dem, vi kicka matchen, vi ska vinna. Bom, tittar jag på. Vad roligt. Visst, det är inget roligt vapen att spela med alltså. Alla vapen suger alltså. Jag vet inte, Mattian du? Ja, den är riktigt god, Mattian. I alla fall den är hon. Thank you.
guerrero, sin cabe. Yeah. Yeah. Jag får se om jag kan använda min loadout den här gången. Ja, det hade ju... Ja. Testa... Den... Vad heter den? Bruen. Bruen är fin. Ja. Den ska jag kanske krela med lite nu. Ratatatatatatata! Ali! Blivit bannad eller? Ja man, kör och banna för helvete. Allt är ditt fel alltså. Mm, du snackar så mycket skit, din jävel. Allt är ditt fel alltså. Mm. Du var bara tvungen, va? Fy fan alltså. Så lökigt headset du har på din gubbe, mannen. Vad sa du? Ditt headset på din gubbe. Ja, jag vet. Han lyssnar på... Han lyssnar på musik och skit. Habibi, nej, han lyssnar på Nechu baba, Nechu Aliyo. Aliyo jinnia, Aliyo ye bekria. Var kommer du ifrån? Jag? Ja. Jag hade gangster, hade rake. Gangster. Flytta till där, jag flyttar. Ali, jag pluggar till lärare. Jag är halv iraker, halv marokkan. Fett. Det var fett, kamrat. Amerika, Amerika. Ja. Min mamma har varit mamma. Jag ska vara frontklart. Spring som en jävla kanin med en maktgäng. Vad är fattig plan? Let's go. Sätt in när ni är klara, jag sitter i ditt hörn. Här låter det till Kressis följare från Iran. Jag svär, ni kommer förstöra min YouTube-kanal, min Facebook-kanal, min Twitch-kanal. Oh shit, hallå, den här. Här, på mig. Här, det är här precis. Han kommer ut. På taket, pushar er på taket. Hoppa ner. Här. Plåtar. Fucking kusina, du plåtar, ressa mig. Kom med. På väg upp. I don't shoot her. Han var där nere. Nej, du skojar. Kom igen, han är one shot. Runt hörnet. Där slutar. Bra jobb. Det är en till. Lille skutt, kan du... Ja. Okej, I've got you. Hoppa, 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 hoppa! Är du en stoner? Ja, då. Breaker du han? Du breaker ju. En lila stoner. Orange ska det vara, men det är inte rätta mode. Det ska vara i Iron Fred. Jag ska hela tiden ha krav på det, du vet.
Drink out, where are we? Cracked. Bring your axe, my bitch. Var är han? Rimmar i röven och rimmar i väg. Ja, råd, råd. Alia je bekria. Dimia. Här är två klossar. Köpa plattaren. Jag behöver playfuck. Vi har råd att köpa igen någon. Alia je bekria. Vilket köpa dimia. Jag behöver också plate alltså. Nej. Vill jag droppa plate till Ali. Det är fjärran alltså. Jag kan spela med fjärran. För mig, även mig på taket, taket. Vi kör taket. Taket. Hi. I'm moving. Last bill. Last bill. Han är här också. Asså, vi fucking sitter och headglitchar asså. Du downar han, han downade dig. Lol. Ja, de hoppar på mig, två stycken från taket. Hello, hello. Hey, jävlar ass. Vänster, diga. You win this fight, you return to the front line. If you lose, you're done. Sort them out or capture the objective. Vad tror du att jag har det nu? Han är med i luften på nästa skär. Jag ska. Ja, det var för sega landar. Du lyckas bra. Jo, du fick en orange låda där. Åtta lök, ja. Låt låda ut det här. Vad är buy station? Ser ni här? Säker där. Buy station identified. Objectives updating. Move to the next location. Fan,
Oh my god. Copy. I'm on it. Jo, han är här uppe. Bounty, what the fuck? Var han i luften? Är det en helikopter? Ja, en lastbil här uppe. Vad fan ska de alltså? Nej, fuck det. Alhamdulillah, rabb al-alamin. Micke? Ja. Jalla. Ingen som droppar. Nej, ja. Vad fan är min OTS 9? Någon av er som tog den? Ja, inte. Nej, den är helt försvunnen alltså. Den ligger där. Ja, på. Skiter den. Han har min mack. Fan, höll det här långt. Nu kommer han nu. Var det hans sköt på? Fick stopping på. Den tackar vi gärna för. Vi har en bil och en lastbil här. Kör vi. Dropping, var vill du gå? Vad ska vi? Bara gå och jaga offer eller? Valle, kolla han, han pajar bilen. Tunnel, fire station. Hello. Vi mördar. Han hade kunskat resa den här killen. Han dog på det lilla taket där uppe. Över andra våningen. Yes, sir. Det är ju då. Yes, sir. Tack, men HDR här. Skoj, han bara. Han bara gör min bil.
Snipe. Hoppas vi träffar på de här stödlaget. Och skriva oss tidigare. Så vi får reva. Blir det alla ghost eller? Nej, jag ska restock. Bil framför mig. Upp till väg. Ali. Ali. Yes sir. Ring mig sen. RMS. Jag måste ringa upp mig sen. Vad? Min charge. Bitch. Me, little bitch. Man, that was good. Did anyone see this? You that right here. You fucking Achie, man. Sniping, sniping. Right. Friendly UAV overhead. Oh my god. Var är de exakt? Uppe, du ser på UAV. Going this way. Poppa daddy. Pushar upp. Jag mot fyra. Vänta in mig då. Ja, daddy på. Rösta mycket kan. Jag har också Daddy på mig, Ali. Om du vill så kan jag komma upp. Allied cluster strike inbound. Nice, bra. Cluster. Nej, han är här nere, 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 Ali. Nere, din ho! Det är ett helt nytt lag på väg i. Du fucking skojar. Helt nytt lag. Andra sidan, andra fucking sidan. Det är dom, Captain Gap. Ja, mycket köp in nästa. Två, ett till lag kommer in. What? Här. Ni har råd, Nicky och Beatles tillsammans. Cortana, du har mycket vingar. Jag vet inte vart jag ska landa, boys. Har ni dödat någon? Gå ner eller? På mina grejer vid grapple. Du har min sniper där och min extra fyra där. Fast jag tacklar. Det kommer ett lag här nu. Fick du tag i mina grejer, Alex? Mer höger, mer höger, mer höger. Jag har tagit mina grejer. Plate. Okej, gå till Bayern. Gå till Bayern. Men ta det lugnt. Var safe först. Jag fick en kack. Det fick du igång. Micke, du späckar han. Det pattar! Alltså, Karin är så dålig! Jävla bajsnipar. Va? Han hoppar ner, han hoppar ner, du sa han. Jag ser det, jag ser det. Var han ensam? Micke, gå fram. Du måste täcka han. Landa, droppa cash, droppa cash. Fucking 60 AR alltså, skämt är det? Lägg pengar till mig, Micke. Ja. Ge mig pengarna, ge mig pengarna. Vi har Beatle här, ge mig pengarna. Beatle, täck oss. Skjuten från skolan. Ja, det är han, det är han. Du måste täcka om jag ska kunna köpa in. Jag ska se om jag kan smörja. Ja, både en på mig. Fuck you. Pushy malaka. Pushy malaka, tu pushy mushy. Pushy. Pushy, pushy, yeah, pushy.
Anna be pushy. Det är inga stäpp helt lag här. Bakom ja, här, de är trappen också, de jävlarna. Vad har ni? Jag är snipad uppe från sluta är det Ali. Ali. Är det gärna? Det är en kava. Ewa kebaba. Ewa ewe. Engewe. Lendovo. Då var det plåtskull. Hör dig, Crescent. Movement! Hör dig bakom dig. Vi har framför mig också. Kommer kraft. Aha, han är ute. Oh, det är dock från början. Hamza Harel. Men vad the fuck håller jag på med? Han är min sniper. Nej, din sniper här. Zeke. Vill du ha den? Cortana. Här. Ja, där hoppar han. Kommer kulla. På andra stor höghuset. Jävlar, det är 46 kvar, grabbar. Vet ni mycket folk där? Låta. Första höghuset. Han skjuter på mig. Mitt upp, rakt på er, grabbar. Kom igen, boys. Kom igen då. Ja, boy, hallå. Tack. Jag dammar två pers här. I see movement. En ute. Han hade mina grejer, den lilla hon. Jag måste bara springa tills de ska öppna dörren till min tjej. Ja, så. Jag måste täcka mig. Gå till underbron. Bozon kommer, det är mammas krig, hon kommer hem nu. Exakt så här som... Det är typiskt kvinnor, de ska alltid komma i bästa kvinnor. Ati movement, ati movement! Då är ingen som är ati movement! Ska vi rotta på dem eller... Och Beatle, du kör ju riktigt bort. Nej, jag ska bara gå och lägga mig här. Så, upp till er. Kontakt! I'm back. Kom med, kiss han nu. Marking you safe till att... Target area is grabbar, häng med mig. Efter load, okej? Någon sniper på mig. Vi måste över, vi ska köpa in honom. Höghuset, han sniper på mig. Alltså det är fett mycket folk här, jag kickar alltså. Kom inte gå. Ta andra bajen istället då. Ja, den där bajen är klokt alltså. Det är ett lag där uppe som hoppar, ett fyra pers och så är det fyra pers där nere också. Jag bara tar jag ögon nu medan jag kan. Ja. Micke, rör på arslet. 25 remaining, nicely done. Beetle. Droppa cashen, snabbt. Bra. Extra cash if you need
Ni måste täcka mitt arsle. Zinkawi, jag kommer köpa lowry till dig. Micke, kom med mig nu. Du tar upp ammo, Loran, jag droppar, okej? Okay? Ali, rör på ditt arsle, stå inte där ensam. Planification, kom igen nu. In i banken. Ta ammo, Loran. Jag tar den. Lägg ut ammolådan till här. Jag lägger ut en plåtlåda till alldeles strax. Där har du. Behöver du något vapen, Cortana? Nej, jag har. Är de taket, taket eller nere? Nere, här, här, här. Ser de här. En till, en till. Där kan vi göra. Loading, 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 loading. Två stycken. De springer mot oss. Men vad fan? Snabbare, snabbare, snabbare. Ja, vad fuck hände? Vad är det för jävla airstrike? Upp, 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 upp med dig, upp med dig. Hallå. Resta han snabbt. På väg. De pushar ju va? Vi trappar. Håll trappan med han, Micke. Bra, bra. De kommer här. Crossbow. Pusher up. Fuck. RPG. En till i trappan, en till i trappan. Nej, två till i trappan. Han sitter med en riktig bazooka, den är jävla hårt. Ja. Vilken kraft. Ni har två på er där nere, under er redan. Jävla, ta dem alltså. Han sitter med RPG, varför? Han sitter, ja, det är den som är jobbig. Ni har bara tre. Du har han lille skutt. En till. Bazooka killen är kvar. Nej, dog han, nej. Ni har råd att köpa in här. Ja, droppa jag kan... Micke... Ta pengarna. Vad tyckliga, Bayern är under attack. Nej, det är nog inte. Tappa det, Micke. Nej, nej, blått tak, fuck. Han snackar skit, den killen. Nej. Vad fan såg han dig? Du har inte restocken. Jo, Moto, tjena gubben. Bara bra, tack själv och stör till. Robban, tack så fan för like. Ja, grabbar, jag kan i alla fall säga att mitt vapen vann game. Nej, men GG för ett första gång, det var inte dåligt. Jävlar, vilket liv, det var ju den trappjäveln alltså. Fattas en. Micke? Ja. What's up? Din gubbe går ut och in i gruppen hela tiden. Vad är detta? Du får skicka in mig. Invitation. Nej, GG. Stick game.
Ja, riktigt fint grej. Är du inne eller? Jag är inne i game session. Ja, din gubbe är kvar i partiet. Han måste nog lämna. Ska jag gå bak eller vadå? Nej, nej. Vänta. Du kommer få ett error nu, sen kommer din gubbe lämna. Jag ska invita dig igen. Nu. Nu kan du joina. Du borde jobba i kundtjänsten på Warzone. Ja. Jag hade nog löst det där lätt. Hello, hello. Welcome to Warzone kundtjänst. Varför jag stod tjänsten? Kommer du inte in i party? Okej, okay. Vänta lite. Vänta, du kommer strax. Gå ut partiet, vänta så, nu får du en invite. Bara hoppa in och köra gubben, go kill them all! DJ! Hello, hello, och välkommen till Warzones kundtjänst. Okej, jag står till tjänst. Turn off autotune. Autotune, autotune, I'm sorry mate, we cannot turn off the autotune, it's on. It's on, it's gonna be on, it's always on. Anything else I can help you with? Hello sir, yes, well, what can I help you with today? You have hackers in Warzone. Well here. I just sent you a link. Click on that. You have pure aimbot. Hack them back. Have a good day. Säg dem där. Ja, då har du faktiskt fått jobb direkt. Aj, du skojar. Jag hade blivit kändis där på jobb. Mm. Jag har faktiskt jobbat på kundtjänst. Försäljning också. Hur var det då? Jävligt roligt. Let's get down. Let's get... Ingen vill spela med. Vi får ingen lobby. Jo, nu. Jag tror det är en sus-lobby. Varför är jag party-leader nu då? Va? Jag är inne i en match. Jag tror du är dessa. Jag tror du är dessa. Ja, regal efter party. Kan du starta om lite Xbox? Kom ni in i matchen eller? Vi är inne. Ja, kom igen då. Har du startat om spelet? Ja, jag lämnar Warzone helt. Yeah, boy. Det här var ju... välkommen, hej, hej, Martin Kjellgubbe. Välkomna, välkomna till Warzone kundtjänst. Vad kan jag stå till tjänst med idag? Det är bara att ställa frågor i chatten, jag hjälper dig. Ingen fara. Jajamän. Svar på din fråga, Motto, det var länge sedan. Bra, kika in oftare. Då blev det inte länge sedan, då blev det ofta. Jävlar, jävlar. Vad säger du om det? Svar på frågan. Hello, hello. Hello, hello, welcome, welcome to Warzone, customer service, what can I help you with today? Beetle, are you there? No. Lille Skott, can I help you with something today? No, it's okay. It's perfect. It's Elias, okay. Tjena gubben, tack för GG, tjena, tjena, hej, läget gubben, hoppas allt är bra med dig. Är det Texas Elias? Nej. Hello, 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 hello. Welcome to Warzone kundtjänst. What can I help you with today, idag? Yes. Hello, hello. Rega, do you need any hjälp? Jag behöver hjälp, men jag tror inte du kan hjälpa mig med det. Jag har en perfekt hjälp redan. Vill du veta vad? Nej. Ja, det är tur att du inte sa jag. Det är intressant. Fredag kväll, let's go! Gubbar Elias. Spel, spelet. Hello, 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 hello. Welcome to hello, hello. Very welcome to my hello. Åh, oh, skit ner det. Det är intressant. Aggressive, aggressive. Hello, hello, yes, hello, hello. Warm up's done. Time to kick
Sjunger du, Elias? Bäst i test. Ali, är du här? Eller? Ali, släpp huggen. Salam, Saddam. Saddam, are you here? Hello, hello. I'm here. Welcome, let's go. Yeah, boy. Here we go. Oh. Fan vad kul, Elias. Jättestor hälsning till Elias brorskan. Wolfie, känner du mig? Tack så papplajken. Betul, eh? Hello. Johan är här eller åker han vidare? Let's get down. Det är mycket vingar överallt. Nu kanske kan gå. Det finns bongar eller? Va? Det finns bongar eller? Oh, bongar. And break. Dylan, break. Disable. Iversons kallt! Jajamän! Let's get down. Ni med vingar. Hello. Du sitter och snålar nu. What the mother... Byter, köper du eller? Det är mycket folk här borta. Enemy UAV overhead. Reposition. Enemy UAV overhead. Yes sir. Enemy UAV overhead. Bow, full klar. Alla samma äckliga skin. Fan vad coolt. Men fan vad dålig jag är. Let's get down. Oh, laggar. Nej! Micke, håll! Bra position. Vill du ta den? Hello. Vad får du bråttom, kingen? Vem? Ali Bali. Ripper, bro. Du har bråttom. Han vill ha kills. Det kommer bil. Kör bil. Så säg att ni fick Thomas. Ja, vi fick. Vi hämnade sig. Till din hede. Micke? Varsågod. En är här på mig. Kommer.
ifall du behöver hjälp. Let's get down, let's get down. Jag skulle precis skjuta. Tack för det. Det är en över mig här uppe. Han landar. Nej, han är uppe i luften. Nämen. Han landar på taket. Ja, men då har han gått. Det är på där uppe nu. Found some cash here. Jag har inte samlat min sniper. Jag ska springa upp med matchen, vi behöver allt. Let's go! Tack så fast, sparkar och tusen tack, tack dubbel like. Muscle toes! Does anyone need this? Muscle toes. Requesting recon. UAV entering the AO. UAV entering the AO. Let's get down, let's get down. Ali, vakta nu inte. Super, du har två stycken. Jävla, kolla här! Anybody need this? Ja, vi drar! Jävla väg, jag tar bilen. Vi hörs vi. Nej, nej, plocka upp mig på vägen. Fuck you. Va? Plocka upp mig på vägen. Det var tre kids. Fuck off! Din jävel! Let's get down, let's get down, let's get down, down, down. Beep, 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 beep! Men what the? Men inte! Man är mig! Sätt dig i bilen som har fastnat. Håll käften va? Vi har ju bounty här annars. Eller hur då? Jag plockar med biljärven. Allt på alla är ju där uppe, jag svär, de har mammas fest där uppe. Är ni down? Så ni fattar inte hur mycket folk det är? Jo, ja, jag fattar. Det är en kvar. Nej. Ingenting mer. Nej, det finns
simple. Huh? Let's get down, let's get down, let's get down, let's get down. Yo! Vad fan är Shadow Lurker på? Hallelu! Vad är det för? Här är en Stoner Legendary. Ja men det, alltså, hallå, jag vill inte ha den här, inte detta Maurit. Tack till 18 gånger. Let's get down, let's get down, let's get down. Jag vill gå och hämta min restock, boys. Jämma. Vad är det skitfull? Eller hur? Nej, jag bara provade om det var en sol. Han provar. Den heter Shadow Lurker. Han provar. Han är inne. Han verkar vara här. På mig! Någon sniper på mig bakom, från Epol. Han går då. Tack. Var det han? Det var det allt. Tack så mycket. Nej, nej. Folk på mig, folk på mig. Folk på mig. Tornet, tornet, tornet. Åh, det kom en bil nu också. Let's go. Fuck, jag är ner igen. Micke, tornet, tornet! Ja, det är fuskare! Ja, jag kommer där. Måste jag vara från behind? I need the arrest mic. Hello, hello. Tack. Sorry, Mike. Thanks, Mike. Oh my god, he killed me from behind. He gave it to you from behind, y'all. Let's get down, let's get down. Last bill. It's a truck in front of us, mate. Oi, mate. It's a truck, mate. Oi. Det är ganska många murrar ute. Target, right here. Hello, hello. Akta bilen kommer springa. Jag står på den kullen, kullen, kullen. Han är bimman. Det är det här. Nej, nej, han gick upp vänster. Beatle, du kommer hamna på honom nu. Låt, kom igen. SC movement. Okej. Har vi UAV eller? Nej. Friendly UAV overhead.
Han är down. Bra. Wow, det är många vi har spått. Tre, fyra stycken är det fint. Det är fucking fyr, guys. Okej, okay, we're inside. Can't move ahead. Marking wait. Så, bounce här. Enemy UAV overhead. Yo! Online. UAV entering the AO. Allied jag vill upp i trappan. Kom då. Men jag vill ha en till kluster på dem. Well ska vi gå upp samtidigt? Fan, ingen är där. De kan ta hissen och de kan ta kabel utåt. De är nog på utsidan. Är hissen nej, safe eller? Sitter vid biljardbordet. Den här killen sitter vid biljardbordet. Är hissen safe? Nej, jag tror inte den är safe. Glöm det. Men du kan åka hissen nu. Jag tar grapplen. Nu kan du köra hissen. Kör hissen. Jag tog grapplen. Ja, bort. Men hoppa nu, jag gick ner. Vad fan är det? Bara ner. Ner, ja. Hallå. Wow. Från vart? Jag har nere med svampen. Eller? De är nere i höger. Det är vårt balt som sköt på oss. De är riktigt smutsiga. Bounty. Bounty är smutsigt som ni vet. Wow! De är här uppe. Det måste vara någon mer. Vi har folk som kommer från hospital, by the way. Alla, kom. Vi går ut och köper ju massa vispa. Där. Ta grön, grabbar. De är rakt under mig, jag behöver täckning. Micke, kolla hit. Ja, tack. Jag hoppade ner precis. Allied cluster strike inbound.
På mig. Här, kom igen då. Micke vänster, han ligger där under dig. Ja, där, det är en till vid bussen. Är han inne? Ja, jag såg fotsteg in här. Där har vi. Tack. Det var folk där inne i den här byggnaden. Ja, ja. Buy station. Där har vi. Det är mina grejer, ta dem. Bättre, ta dem. Du behöver bara tog dina pengar. Vi får den början. Tycker jag som späckar mig. Många? Det är många som späckar här också. Let's get down. Let's get down. Någon av er som har en advanced gasmask? Mycket kung, han tar in mig. Du, Ali, kan du hålla koll på lådan nästan? Du måste rösta mig. Är bakom oss. Läste känner vi, tack. Ali. De är där. Det landar en till på dig, bakom dig. Ser du? Han tar med 18 lådor här. Jag har kapp av den. Godnatt Elias, sov gott gubben. Ha det mest. Jag vet. Mitt framför dig, Kajsa framför dig. Nej, men vad fan, mitt taket. De sitter där och äcklar sig. De har röstat. Vi kan inte gå på vägen, det är omöjligt. Få upp ett. Den här. De är över er. Nej, på distans. Två är det. Tre är det. Fina games. Kolla här, vilka laget. 3, 2, 5. Jag downar. Och de har murre över sig, de skiter i han. Nej, det är lakan. Nej, det är inte lakan. Det är inte lakan, det är ett helt annat lag. Lägg dig precis i ditt dumma fanskap. Fuck, vänta. Vi skulle gått till stadion länge sen. Vi spelar ju let's get down. Business. Jo, tack du. Good. Connection interrupted. Någonting. Vad händer? Vi är i lobbyn. Han fick mig där. Jag trodde ni var på. Men när vi fått en down. Han bara hello. Hello.
Ja. Kan du invita mig? Nu kan jag gärna. Jag kan bara skicka friend request. Du vill inte vara min kompis? Pappas gombes. Hallå gombes! Ah, vad sorgligt pojka mot och såg jag. Ja, det är kul. Det är kul. Här är kul på vägen så att säga. Mm. Mm. Så har vi så länge. Hej. Ha. Hej med dig. Ja. Nej, men absolut. Absolut. Yeah. Absolut, Stefan. Ja. Yeah. Ja. Jag ringer upp den kunden så får vi se hur många plattor han ska ha. Ja, sa ja. Vi så. Ja. Sa vi. Hej. Hej ja. Med dig gubben. Sa vi. Gubbi loben. Hej. Kör ju när man snackar telefon med sådana bönor. Så sa hej då typ 30 gånger. Hej, sa vi. Ja, jo. Absolut. Det är fredag eftermiddag. Hej, sa vi. Ja, men ha det gott. Hälsa frugan. Jag gör det. Sa vi. Hej. Hej. Ja, sa vi. Hej. Hej med dig. Hej Puddy. Hej. Åh, oh, vilka fucking ansvar. Koranen. Hello, hello. Vad fan händer med Stegen? Vad händer med Stegen? Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Tack. Superbra, jag hoppar den. Testa en sån lördkastning. Där borta.
Nej, det är pitch på pitch. Det är pitch. Och kolla upp. Har jag två stycken lite den här gången? Jag får bara ett tomat varje gång jag tar en liten. Men what the fuck? Jag har lite sikta på en. Tack. Tack. En till. Bakom bilen. Han är nere. Det kan landa en på er från höghuset. Man kör Plody på Burger, kom igen nu. Burger, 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 mitt emot Super. Bakom dig, Skortana. Åh, oh, Mandela, Mandela, åh, oh, Mandela. Nu tar han ju en utväg, han. De är här. En på bajen. En på biten. Micke, sniper vid dig. På dig. Be advised, UAV is being off you. RTB for resupply. Nej. Eller, Chris? Ja. Okay, ja. Här har du. Det är någon som snipar på mig där från... Där. Jag tror det var en fan pingar du för något? Ja, airport. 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 Done in. Ah, oh, yeah. Vilken aimbot han hade i gulagen. Aj, aj, aj. Jag går över till Super, grabbar. Måste ta pengar. Hehehe, boy. Super, ta pengar. Ta pengar. Pusha inte två mot fyra då. Hjälp till att fixa in här istället. Vi har råd, vi har råd. Droppa cash, droppa. Lite, ge mig dina pengar. Skit i den, skit i skallen.
Dina grejer ligger där. Sen har du load ute också så du kan ta... Bristol. Nu kan vi pusha mycket. Skutt kom. Han har två bilar där. Bara ge mig en pink, ge mig en pink. På bussen här framför mig. Du är ett under. Mm-hmm. Är det bara henne? Fan. Nästa. Kolla då. Där är de på taket. Nej. På mig. 50. Nej, två stycken. Jag såg inte. Jag såg en. De är på varsin sida. De är på varsin sida. Han sitter och plejtar bakom dörren. Vi chillar, Men det fick bara ut en, det var två. Alltså, bra. Vi har pengar. Bakom. Ge mig pengar. Eller ja. Ja, det har vi. Det var bra. Fan vad snyggt positionerat de var. De satt i mitt hus. Det var snyggt upp. Så jag manglade hand gjorde jag. Det spelar ingen roll, det var han som satt på vänster sida, hade ju perfekt läge på oss. Jag går tillbaks och hämtar. I don't know, Connor, we'll see when one of them drops. I'll tell you, don't worry. It shouldn't take too long though. Cortana, vad klippte du här? Upp eller ner? Nära. Okej, okay, we're inside. Tänk bara, hur fan lyckades du ut här? Han är taggad. Bill kill. Jag har inte stått nära, just på mig. Det hjälper inte. Ska jag ta attention? Vill du gå upp eller? Hur många har du sett? Nej. Jag ser bara en. Jag har bara sett samma skit. Det är två lag, bro. Det är två lag. Sen hoppar ner. Vänta lite. Jag kommer få en till hoppa ner. Varför slår du inte till fan? Jag hade ju klaster på mig. Hashtag cracked. Fick inte se ut helikoptern, what the mother way? That's the suit. Droppa cash, mitt eller köp in. Jag köper den i shoppen här uppe. De har en bag på dig, ja. De har köpt loady, boooooooo! Han är smutsig, han här uppe. Det är sina vapen här nere. Du har din load ute. Ja, det är jävligt långt också. Där. Gå ner. Fuck off. Granat. Hej på. Där. Ta pin, Mittel. Yes, sir. Ge mig resten av cash.
Vem ska? Sniper längre bak, sniper längre bak. Micke, du har vapen här. På plate lower. Be advised, UAV is bingo fuel. RTV for resupply. Ska vi ta oss upp, grabbar? Vi kommer låsa in oss om vi tar oss upp. Jag sa förut sig på lederna. En down uppe i tornet. Fokusera inte tornet, vi måste ta oss härifrån. Sniper. Sniper här inne också. Crack. Down or sniper? Ja. Jag gör. Nej. Fan, det är en down, en kvar, en down, en kvar. Men da fan. Det är tre stycken där vid helikoptern, grabbar. Tre, inte två. En down, två kvar var det. Vad då, eller? Hello, hello, yes, welcome. Så ska vi... Han fuskar. Nej, de fuskar inte. Han fuskar, jag svar på min mamma. Du såg han inte mig? Bror, han kanske var upptagen eller något. Men han såg mig fuskar. Hans romba, jag lovar på dig. Jag måste plate oss. Kan ni säga till mig själv och plate? Plate, jag går en dag. Har du plates eller? Jag har plates, ja. Jag droppade en plåtlåda där, tog inte ni upp den? Den är mitt emot tornet. Här borta. Jag går hem till den då. Han är down. Let's get down, let's get down. Tjej! Där nere. Akta bil. Mitt framför näsan på dig. Oj, oj. Gärna att tillbaka mina vap. Jag har jävla FF-fan. Jag får en pingpong. Förutom den här. Den är på den första närmast. Landa på ditt tak. Jag har skott kvar alltså. Jag har plått då. Ammolo, där. Droppa den. Han är här uppe. Movement! Lastbil också på. What the fuck? Jag har gas. Move it.
inte. Tog du ut halv? Jag kommer. Vad är det du ska köpa ut? Vi har 800 på oss. Ja, men han är vid byggnaden. Stanna någon bil. Han stann, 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 stann. Åh! Oh, fuck me, man. Uppe vid huset. Vi gör en sniper. Här, Ali, här. Jag har bilen bakom dig. Ja, jag är ju fan slaktat där. Det är skit på vägen. Där kommer den. Mitt egna fel, jag skiljer mig själv. Han är down, han är down, en är down. Men fitta vänsterifrån. Vi har verkligen åt sig mot oss alltså. Ja. Behöver du place? Nej, jag har inte haft det. Han var precis jag. Jag måste blinka. Jag har inga öar. Vad händer med dem till höger om oss då? Åh, oh, vänster de har ju sniper också. Ja, ja, vi har, här, här, pengar, här, pengar. Ja, ah, det finns ingen buy här, fuck off. Nej. Ah, den kan vi, vill du ha... Vad fan ska vi ta vägen, vilken buy? Alla. Bo, alltså, vi drar. Jag har någon skill, jag ber dig, kan inte jag få en XM4 eller? Av dig. Ja, absolut. Kom. Jag tar en plate-låda. Jag har ammo-låda på mig. Ja, nice. Jag har restock. Jag också. XM4 ligger. Hinner vi dit? Ja, det gör vi. Fan, kom nu. Let's get down, let's get down. De skjuter upp här. Fuck this, man. Det här äckliga eventet. Yo, jag kan inte höra mig själv tänka på detta. Jag hatar detta händer. Jag är bakom er. Bakom oss, Ali. Överallt. Fucking campers, dude. Really? På min kropp bakom mig. På din vänster. Höger, vänster. Vad
Nu får jag ge mig för idag, grabbar. Okej, okay. Tack för det. Jag ger mig fan också. Jag hörde inte ett ljud där. Den här jävla skiten. Stack du upp den där? Ja, jag ger mig också fan. Cortana, hur länge ska du köra? Jag ska jobba imorgon. Vi får så dra. Så, då tackar vi för oss. Då hoppar vi i säng. Djup. Thanks for watching. Oh, see you. Oh, hi. We'll be right back.